Hej allesammans och välkommen till en ny video. I januari, ja det vart inte så jättemycket husbilsåkande då, men taxarna däremot fick mycket kul. Dels har det varit jakt och sen har de gått drevprov. Så det vart inte jättemycket husbil. Ja, det vart ju en tripp när vi åkte till Knivsta i Uppland. För att, ja det ligger utanför Uppsala. För att gå drevprov. Peter gjorde det med Valsa och Sina. Och Valsa, hon gjorde jättebra ifrån sig. Hon fick ett första pris. Och vad som behövs för att bli ett drevchampion, då behöver hon två pris till, första pris. Alltså tre första pris sammanlagt. Och sen vara godkänd på utställning, och det är hon ju. Så två första pris till behöver hon. Men det vet man ju inte. Men den här gången gick det väldigt bra. Så visar jag lite när de jagade sista helgen. Ja, det är, ja, sista januari är det ju slut liksom för taxarna att driva djur. Och sen får de vänta till 1 oktober. Men lite husbil blev det i alla fall. För när vi gick då drevprovet i Knivsta så stannade vi i en ställplats. Och ställplatsen heter Kvarngården, en hembygdsgård. Jättemysig var den. Det fanns el där. Toalett och sånt finns ju också där. Men nu var det avstängt för säsongen. 250 kronor kostade det att stå där. Och drevprovet, det gjordes i Upplands taxklubbs regi. Och Valsa då fick 47 poäng och första pris då, då. Se, vad har vi Sina då? Hej Sina! Hej! Ut och jaga? Ja. Ja. Är det någon som är ivrig här? Ja, 10 liter då. 10 liter. Skitjakt. Ja, Sina. Så, nu blir det snart taxbyte om inte Valsa drar här innan. Så. Sina har drivit i 50 minuter, sa du va? Ja. Ja, lite mer. Kanske en timme. Okej. Okay. Ja, nu är det Valsas tur. Och se vad hon kan göra. Ja? Så låter en tax som vill ut. Mm. Det går då, Fina. Eller vänta. Ja, nu kan Valsa jaga. Du kan få en god bit av macka. Ja. Sina på mat. Medan ni är ute, tror jag. Nu? Är det för tidigt? Ja, det kanske. Ja, du får vänta, Sina. Så, skitjack på er. Ja. Nu ska jag ta av dig grejerna, Sina. Och smörja in dina tassar. Mm, det behövs. Valsa. Hur har det gått för Valsa då? Vad sa du? Om det är rådjur. Kom Valsa, vi går in till Sina. Nej, nu är det färdigjagat. Kom. Kom, kom. Vad sa du?
tillbaka och gå ut. Du får prata högre, jag hör inte. Gå tillbaka och gå på kalven sen. Ska jag inte ta av henne? Ja, någon som vill följa med husse här. Kom nu alltså. Ja, nu är det färdigt. Kom.